Vill ni ha det? Jag piggar alltid upp så här på fredagkvällen. Gillar ni jazz eller? Då är det dags för lite gobbajazz eller? Där. Tackar. Har vi några önskeboll på musikstilar som jag ska leverera? Yes. Solodans som jag kryddar till med lite samba så helt random. Ska jag köra en gammal klassiker trots att julen har gått över? Ja, det är en vals och det är inte vilken vals som helst utan det är grisvalsen. Ja, nästan nuff-nuff, men den går så här idag. Vi får se ifall bronkerna klarar det här. Jag går så här. Grisvalsen funkar även i januari. Ja, så här kan jag hålla på i timtal, men mögel vill vila lite så att... Ja, jag frågade musikstilar och hade vi några... Det var någon luddig... Doo-wop! Ja, just det. Är det en musikstil? Ja, det är det. Doo-wop! Han sa till... Eller? Sådär. Kanske ska vara mer så här. Ja, skitsamma. Vi släpper do-appen. Och annat förslag. Hårdrock. Country. Den är svår. Nu ska vi se. En herre har önskat country. Well, it's only low. Well, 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 well. Ja. Tack.